Här har vi då matkassar sen handlar för andra i Torslanda. Här har vi lite som sen ska delas ut i våran julaffär som vi har. I ett förråd på Stadsmissionen i Göteborg står papperskassar från helgens insamlingskampanj. Målgruppen är barnfamiljer och behovet beskrivs som oändligt. När Stockholms Stadsmission nu för 8:e året tecknar en bild av hemlösheten i Sverige är barnfamiljer en av de snabbast växande grupperna. I samtliga storstäder har antalet barn i akut hemlöshet ökat det senaste året. I oktober var de i Malmö över 1 000 och i Göteborg närmare 700. Det här är inte någonting som är särskilt hållbart. Människor far hemskt illa och framförallt också de barn ser vi just nu som är kanske den här nya gruppen i den här akuta hemlösheten. Det är ett stort problem som man behöver ta på allvar och göra någonting åt. Det är barn som inte har en bostad.